I veckan fick liberalen Martin Melin kliva upp bland de stora elefanterna på en pressträff om kameraövervakning, och han gav gängen tydliga besked. Man kan väl säga så att den här regeringen sätter ner foten upp ordentligt och markerar att det är inte okej att vara kriminell. Många har gjort sig lustiga över det här i veckan, men man måste känna till att Folkpartiet Liberalerna, de har en lång historia av enkla, tydliga och inte minst korrekta budskap. Kolla på den här valaffischen från 85. Det är Bengt Westerberg med ett tydligt liberalt budskap. Och den här affischen skapade Westerberg-effekten i valet 85 och sen ledde det till fördubblat väljarstöd. Så nu har du chansen, Johan Persson. Ge Liberalerna en Melin-effekt 2026. Jag har faktiskt redan förberett en affisch åt dig. Och på tal om Johan Persson, nu blir det hårdare tag även i förskolorna där Johan själv kliver in och rycker barnens käraste ägodel ifrån dem, skärmen. Vi möjliggör för förskolan att gå från skärm till perm. Så att med lösning för skärmar går från helt enkelt skärm till perm. Fick jag med det här med skärm och perm? Ja, men det är bra. Bra. Men det blir kul för barnen. Nu får de sitta där hela dagarna med sina permar istället. Föräldrar får införa permtid. Ingen perm i matbordet. Lilla vän, varför har du helt raderat din permhistorik? Men det här är bra. Jag tror att det här är bra. Det är ett bra förslag. Jag har faktiskt förberett även en valaffisch för det här. Vilken vecka för Liberalerna.